Tjena tjena och hjärtligt välkomna till en ny Minecraft-video på NTF Gaming där vi kör idag bildbattle på Hypixel och tydligen ska vi bygga ett självporträtt idag. Så fy fan, jag fick en tanke direkt här att man gör en ram här, en sån här klassisk ram. I en sån här tavelram och sen har jag tänkt om man bygger sitt huvud i den kanske. Vi ska se så det blir jämnt här. Jag ska säga det också, jag är inte bra på att bygga i Minecraft. Så att kritisera mig inte i kommentarerna för nu för fan. Så jag tänker, oj den får nog bli lite högre den här. Den här musiken är absolut inte stressande. Nej. Ja men något sånt här tror jag vi kör på. Och då ska vi försöka bygga mig här va? Mig tyva här. Och hur fan ska vi göra det? Kan vi inte bara bygga en snubbe? Vad har vi att jobba med? Vi har väl clay? Nej, vad heter det nu efter den? Terrakotta heter det. Vi kan ju bygga mig här. Om vi bygger... Vi bygger ett ansikte här. Det här är ett ansikte. Det ser ni alla. och sen kan man väl göra såna här custom skulls. Det var länge sedan jag körde det här så jag minns att... Ska vi sätta ögon så här? Åh, vad fint det blir! Han måste ju ha hår också på något sätt. Vi tar wool. Kör vi... Han får brunt hår där. Som kommer gå in i ramen. Om vi gör så att vi bygger ut... Eller i alla fall vi höjer ramen ett snäpp. Kan vi i alla fall bygga lite mer hår på henne. Och sen... Så. Vad fint det blir! Vi kan även ta bort de här hörnorna så blir det lite mer... rund ram, kanske. Sådär. Och sen här då, vi måste göra någon form av mun ju. Vi gör så här, röd fin mun. Här måste vi sätta något bakom. Vi sätter guld här bakom också. Så får vi en guld bakgrund. Det kan väl inte se så snyggt ut om det är bara... om de kollar bakifrån tänker jag, då kanske inte det blir så snyggt. Så vi bygger en ram bakom ramen, så att säga. Ska vi se. Oj, nu ska vi se. Så. Och så bygger guld. Jag hade fått förslag i kommentarerna att jag skulle köra detta. Så att nu tar jag er önskning. Så där, vad fint det blev. Nu ser det där inte ut som en tavla. Kan vi köra typ... Ah! Nej, det får fan vara så. Kan vi inte köra diamond? Vi kan köra diamant här i hörnen så blir det lite mer stiligt. Och vi har ju faktiskt tid att kunna byta ut bakgrunden. Vi kör svart i bakgrunden bara så att vi får något realistiskt tänk här. Så att det inte blir guld på guld. Så att säga. Nu känner jag mig jättestressad. Men det här är ett stressande spel alltså. Och jag vill gärna att hela bakgrunden ska vara utbytt och inte bara... vad heter det? Halva. Viktigast är där fram i utbytt nu, ja. Då måste vi byta här bak också. Stressigt. Oj. Så. Titta. Då har jag fått ett... Där blir jag fan ju jättebra ju. Det är inte så likt mig kan jag verkligen säga. Jag hade tänkt först att bygga mig i Minecraft. Men jag tänkte att det blev lite för avancerat. Det här är ett självporträtt av, inte mig, men det är ett porträtt kan man säga, om man stryker alla självporträttsgrejen. Ja, jag känner mig klar här. Är det något mer man kan göra? Vi kan sätta, nej fan, fens, tänker jag. Som någon form av krok. Typ så, där man ska hänga upp tavlan tycker jag. Så, ja, jag är jättenöjd alltså. Inget självporträtt, men ett porträtt.
Ja, det här blev bra. Nu ska vi se bara hur det står mot andra. Förmodligen är jag väl skitdålig. Jag ser inte hur det är ett porträtt. Jag antar att det är en spegel, men jag ser inte att det är någon i den. Nej. Den är för poop där med faktiskt. Okej. Okay. Aha. Ja, den är för okej okay, för att det ser ut som en gubbe i alla fall. Så den var okej okay, faktiskt som mig. Ska vi se här. Oj, oj, vad ska det här föreställa? Nej, inte alla ni som bygger med kavajögon, sluta med det. Det är inte bra. Och det här förstår, det är väldigt platt. Nej, det här förstår jag inte. Oj, oh, den här var good. Den här var good av mig. Snygg gubbe. Jag får ta den vårta där på näsan också. Coolt gjort. Ja, det här får väl okej. Okay. Det är ett självporträtt. Lite dåligt här bakom kanske. Men ja, annars. Jag tror mitt kommer få poop. Jag tror mitt kommer att se som för lat. Ja, men, hur är detta ett självporträtt om du inte är gjord av trä och du är lite halv där i nacken? Nej, uff, nej, det här var inget självporträtt. Tanken är nog att det ska vara en selfie-kamera, va? Men det är inget självporträtt. Titta här! Den här var snygg, va? Den här var snygg. Mm, vad vacker. Fint självporträtt där. Alla håller i poophålan, så det känns inte tryggt. Det här är inget självporträtt. Detta är ett porträtt. ska jag säga. Nej, men detta är inte en gubbens. Detta får poopa mig. Och det här är... Varför? Okej, okay, får den. Nästan till poop. Det är för det är en självporträtt, men det här förstår jag inte överhuvudtaget. Är det här ett självporträtt? Ja, kanske. Ja, den får okej av mig. Han har snor i näsan. Och det här är inte ett självporträtt. Det här är... Jag vet inte vad. Men det ser inte bra ut i alla fall. Den får poopa mig. Och nu ska vi se. Fan vad många det var. Och den här får också okej. Jag saknar liksom... Det här är ju liksom bara ett huvud. Jag vill ha lite mer ram och sånt tycker jag. Men okej. Okay. Jag kom på sjätte plats! Den här vann! Okej, okay, ja den var inte helt åt helvete i alla fall. Vi tar den till match. Då ska vi tydligen bygga sushi här. Det ska ju bli jävligt intressant. Jag äter inte sushi. Jag tycker inte det är gott. Just saying it. Det första som dyker upp i mitt huvud är... nej, jag får inte ha kvarts. Är en skål med... vad heter det? Med wasabi. Nu ska jag bara säga att jag gör rätt här. För det gör jag definitivt inte just nu. Hur gör man... Så att den... Så, nu är det sådär. Och sen tänker jag att man lägger in... ska vi se, lime... Rule, man lägger in den där. Så är den som en klick wasabi. Och sen kan vi göra en skål till här. Förlåt ni som äter sushi, men jag fattar inte grejen med det. Det är rå mat. Jag vet att folk tycker det är gott. Förlåt, jag ska inte hata på ni som äter sushi. Folk tycker om det, folk får tycka om det. Sådär, och vad kan vi lägga här då? Någon soja kanske? Vi lägger någon röd sån sås där. Och sen tänker jag spontant typ... kanske några pinnar att äta med. Om vi gör typ så här, tänker jag. Jag vet inte hur sådana jävla pinnar ser ut. Jag kan inte äta med pinnar. Så typ. Kan man lägga typ... om vi gör typ så här. Ser det bra ut? Nej, det ser inte bra ut. Men då lägger vi typ den andra pinnen. Här bara, nu ska vi se så att de blir lite gånger. 1, 2. Sen ska vi se 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fan, vi måste backa ett snäpp. Så, nu lägger jag pinnarna här som man äter med. Och nu ska vi göra... Nu rullar här, jag tänker rule. Och vad är laxrosa? Jag tänker om man gör någon... man kan göra en sån här rulle ju. Hur man nu gör en sån. Med typ något... någon sjögräs i. Tänker jag. Alltså så att man gör någon... sån här bit. Vilka är den två tjock? Eller något sånt kanske.
Ser det ut som sushi? Jag vet inte. Det får bli sushi. Och sen gör vi en som är rosa då. Det här ser ju inte bra ut alltså. Så. Och så får den vara rosa här. Så vad fint. Det kan vara lite sushi. Vad har man med om det sushi? Vi kanske ska ändra golvet till ett mer trevligare. Vad kan vi, om vi tar, vad heter det, terrakotta. Vi kan ta någon sån här, lite sån här. Nej, nu fick jag inte, vad fan. Den vill jag ha, vad gör jag sen? Okej, gå in så. Sådär, lite trevligare kanske. Min trappa har försvunnit. Nej, inte lime wool, jag ska ha trappa. Annars blir det ingen skull. Så, typ. Golvet passar inte in alls, märkte jag. Kan vi ta typ terrakotta och sen köra typ någon något gul? Funkar det bra kanske? För vi har inget annat gult på bordet. Ja, det här blir skitbra. Else bara fucking. Varför behöll jag inte det vanliga golvet? Terrakotta här. Så lägger vi det där. Så där, nu har vi standardgolvet igen. Är något mer man kan göra? Sushi. Vad finns det man kan göra sushi? Jag vet inte. Jag äter inte sushi. Tänk. Ska vi ha en sån här rulle till kanske? Så att det inte blir så jävla tomt. Folk kommer inte fatta vad det här är. Red tar vi. Finns säkert något med något rött i. Om ni gillar sushi, tumme upp videon så får jag veta om ni gillar sushi eller inte. Det här ser inte bra ut. Kan man typ göra lite... Nej, det ser ju ännu värre ut då. Det här får vara min sushi. Jag är inte jättenöjd va? Jag är mer nöjd med mitt självporträtt. Mer porträtt var det. Men jag får ta det här. Inget mer vi kan göra nu. Nej, vi låter det vara så här. Det blir jättebra med två pinnar och lite dopp. Vi får se vad de andra har tänkt att ha gjort. Vi får titta på dem. De har gjort något glas och... Ja, men det var såna här jag typ ville göra. Okej, på den där, för jag förstår hans tanke. Och det här är pinnarna då, ja. Okej. Man kunde ju bara gjort så ju. Den får okej, men varför är det natt? Jag får nästan pupa mig bara för att det är natt. Det är irriterande, de här partiklarna också. Ja, men det här får ändå okej. Vad ska det här föreställa? Någon rulle kanske? Oj! Oj, jävlar, det var en stor sushi-bit. Vad är sån här typ jag ville göra? Men jag kom inte på vad jag skulle göra. Jävla stor jämfört med pinnarna. Hur ska man kunna äta den? Det är flera ton. Ah, det är pinnarna där. Den får fan good. Kreativ tanke. Det var bra faktiskt där. Med ett bord och sånt. Vad står här? Temaki. De kan ju till med sushi grejerna. Ja, detta får okej. Jag tror min kommer förlora så hårt. Oj, jag var en tallrik med massa olika grejer. Det får väl okej. Det är svårt att misslyckas med sushi tror jag. I Minecraft faktiskt. Okej, det var det tydligen inte. Det här får poopa mig. Trots pinnarna så nej. Nej. Något snyggt alltså. Okej. Jag vill... Ja, det får okej. Man ser inte att det är sushi, men det är ändå om jag fick temat i huvudet. Ja, titta här va! Här var det sushi. För flera evenemang. Men det är bra om vad det inte vet i fan. Folk håller i poop här, det är inte bra. Här är inte... Den får okej ändå, trots att den inte är klar. Kan stå i sushi där. Kanske det som var tanken. Och här var ännu mer sushi. Jag hur många gånger ordet sushi jag har sagt i den här videon. Det blir jävligt intressant. Är vi inte klara snart? Gud vad många det var. Den här får pumpa mig för det här kan jag absolut inte säga att det är sushi. Proportionen är ju glaset är fan mindre än bordet. 10:e plats! Seriöst! Så dålig tyckte jag ändå fan inte att jag var. Den här vann. Ja, den var väl välförtjänt. Pinnarna kanske var lite små. Men den var välförtjänt. Jag kan inte bygga sushi så att det, värde vinnaren då. Oj, nu kommer vi. Nej, nu får vi lämna här snabbt som katten. Ingen vi kommer in i en
till Mart. För att nu ska vi avsluta videon. Om ni gillade att jag körde Bill Battle så får ni jättegärna tumma upp videon. Jag vet, jag ser ut som en kock här. Visst är det kul? Gillar alltså videon. Om ni vill att jag ska köra mer Bill Battle, skriv gärna det i kommentarerna också. Så vet jag ännu mer. Glöm inte att prenumerera för ni som är nya på kanalen. Vi har även en Discord-grupp. Gå med i den. Länk finns i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!